Garmin NMEA 2000 startkit. I startkittet NMEA 2000 så har vi följande delar. Vi har en 6 meters kabel, vi har en 2 meters kabel, vi har en strömkabel, vi har T-kors, 2 stycken. Vi har motstånden som sitter i ändarna, en hona och en hane. Vi har även med 2 skruvar för att sätta fast T-korsningen med. Detta ingår i NMEA 2000. Hur funkar det att sätta ihop ett sånt här kit? Jo, normalt så har man fler T-korsningar, men det här ingår i startkittet. Och då sätter man ihop, du har en hana och en hona. Och det ska sättas ihop och det känner man efter, så klickar det i. Och sen är det bara skruva åt båda håll här, så att det sitter stabilt. Och i ändarna så ska det vara hana hona. Och det är bara vrida tills man känner att det går dit. Och sen skruvar man så att det sitter åt båda håll. Hana hona. Så, där har vi första delen. Man måste alltid strömförsörja ett sånt här kit. Och det är det strömkabeln är med. Så det är det man behöver som första. I denna delen så har du till enheten. Och normalt så har man fler då. Och då kan man använda antingen 2 meters kabel eller 4 meters kabel. Garmin NMEA 2000 startkit.